Här kommer travarnas första tippade hästar i samtliga avdelningar inför lördagens V75-finaler på Solvalla. 9 slides visar jag en härlig vinnarskalle och fick ett formhöjande lopp förra lördagen. Men Flemming Jensens häst är bara ett av flera vinstbud i en fin silverfinal. 7 This River såg nästan till okörd ut senast via 11-2 sista 800. Från spå 7 finns det risk för vingel, men hästen är så pass bra att en tuff inledning inte ska bekomma honom. Med 4 segrar och 3 andra platser på 7 starter är 2 Västerbonny News vinterns stora utropstecken i gulddivisionen. Från ett perfekt läge talar mycket för att bli spets och slut på lördag. 4 Weekend Fun har imponerat vid segrarna. Trots att loppet håller bra klass så är han given som tipsetta. 12 Erik Sting är en klasshäst i grunden. Från spår 12 tror vi Ulf Olsson tar ett tidigt initiativ och placerar hästen utvändigt om ledaren. Därifrån kontrollerar han sedan loppet hela vägen in i mål. Kort distans och voltstart innebär att ledningen blir extra viktig. 1. Barbara L. Hanover har bra förutsättningar för att hitta dit och blir därmed tipsetta. 4. Kahar Kuse kommer med 5 raka segrar. Och även om den starka hemmahästen är bäst över längre distanser så får han tipset i en öppen bronsfinal. Det här var tipsetterna. Samtliga tips och massor av intervjuer får ni i Travronden och på travronden.se. Lycka till!